45 sekunder. Trettio. Femton sekunder. Då är de 12 ekipagen på väg för att strax samlas bakom startbilens vingar. På rätt sida om bilen dessutom den här gången, och där sätts bilen i rullning. Vi har cirka 100 meter kvar till start. Bilen axar och sticker snabb ut. 2 Helge MP utvändigt, 5 Nybys Bumblebee. Galopp för 7 Le Garçon. Upp som tredje 3 Magic Powers, med bakom den 10 Becca Boko. Galopp för 11 Summit by Proxy. Som femte 6 Playa del Sol. Stefan Johansson var bestämd och övertog täten med 5. Nybys Bumblebee. Diskvalificerad 7 Le Cardon Ove A. Lindqvist. Snabb öppning kom till 500 meter på underkant 14. Strax bara varvet till mål. Här kommer 10 Summit by Proxy upp utvändigt. Bakom ledaren fint med 2 Helge MP, upp som fjärde 3 Magic Powers. Bakom den 6 Playa del Sol. Liten lucka sen till 4 Enjoy Dream. De andra som det tycks i nuläget kvar i kön. Där framme ångar man på 5 Nybys Bumblebee som kommer upp till kilometern på 15. Strax bara 500-ringen hem nu. Nybys Bumblebee i tät utvändigt 10 Becca Boko. Fortsatt i rygg på ledaren hela vägen. 2 Helge MP hoppas väl på stretchen möjligen. I andra par utvändigt Hanna Olofsson med 3 Magic Powers. På gång från kön 12 Magic Breeze VF. Så provar ledaren att sticka undan 5 Nybys Bumblebee. 2 Helge MP närmar sig där bakom som tvåa. Via vida spår 12 Magic Breeze VF. Spurtar bra, gör också 3 Magic Powers. Men de är för sent ute allihop. Stefan Johansson vinner. Han gör det med 5 Nybys Bumblebee.
Ja, vinnaren är klar i dagens tredje lopp, andra V5-an, och det blev nummer 5, Nybys Bumblebee med Stefan Johansson. Så är det. Vi har stått här och funderat lite grann. Riktigt fin travare det här. Jag var här i höstas, då vann Micke Lindqvist med henne, och jag blir förvånad. Hur kommer det sig att han släpper över tömmarna till någon annan? Jag tror inte att Micke har någon licens. Är det så illa? Jag tror det är så. Ja, hur var det att köra då? Ja, jättefin häst. Han vad heter det? Var startsnabb och travsäker, lite flegmatisk och sådär, men det, han är ju orutinerad, så att då är det bra att de är flegmatisk. Ja, det var ett bra intryck måste jag säga, och sen ser man ju, skulle de komma närmare så fanns det ju mer. Ja, han svarar nog bra på häst. Regerande champion här på Skellefteå Travet, är det någonting som du funderar på? Kanske inte redan nu, men det skulle väl vara kul såklart att försvara den titeln. Ja, det är klart det skulle vara det, men det var roligt det som hände i fjol, och så nu försöker vi bara vinna lopp oavsett ban. Du gör gärna om det i alla fall. Absolut. Ja, det är bra Stefan, stort grattis till det. Tack ska du ha. Stefan Johansson, duktig tränare på Umåker, kuskchampion här i Skellefteå då förra året, här vinner.